lämna en like. Okej, det ska vi se nu. Jag vet ju att vattenlevels i Crash Bandicoot är oftast kritiserade. Jag tycker personligen att de kan fungera väldigt dåligt, gör de det oftast. Men jag kan acceptera vissa vattenbanor. Jag vet ju att, men det som egentligen är så här, största kritiken med det här gentemot från Crash Bandicoot 3, som var första gången det var water levels implementerade, det var ju så att det var väldigt tajta kontroller. Medan, nej fan, ett undervattensbomb. Är det Cortex på flera sätt utom, eller bara sån någon random person? Alltså grejen är, det här, it makes sense, det var, det vill säga undervattensbomber. Då de är en del av... Vänta va? Tack och lov, jag trodde jag hade dött. Jag trodde jag var fast för evigt. Nej, doesn't see that way. Bra, bra, bra. Vänta lite. Jag ska fast... Alltså grejen är, jag tror inte att i det här spelet att man kan sälja upp tre masker för att bli så här odödlig i det här. Jag tror att Universe eller Travel's Tales eller vilka det var som att de satte gränsen. Att de satte gränsen vid att man inte kan få en burka. Burka! Oh my god, det är en lysfisk. Sådär. Det går bra. Ja, det flyter på. Get it. Alltså det här går som på rinnande vatten. Water puns. Så roliga, så nice, så simpla att dra. Men alltså vet ni vad som inte skulle passa här under i det här vattnet? Flygfisk! Ska vi se nu, där har vi ännu fler. Aj. Vänta lite, är det inte här det kommer en jävla så här vattenbomb? Okej, bra, det kommer ingen vattenbomb. Jag trodde det skulle göra det. Men tack och lov så blev det inte så. Ska vi se, det här har vi ju... Tack och lov. Okej, so far so good. Jag har inte dött en enda gång, eller jag dog en gång. Men det har inte skett så mycket katastrofer så att jag håller på så här nästan dör. Det går helt okej. Ska vi se, så, då fortsätter vi. Vänta, det kommer ju ett segment där man helt enkelt måste... Fan också, där kom det. Fan också, ja. Nu vet jag det. Då får jag helt enkelt inte... Då vet jag det. Nu får jag hemma. Jag får helt enkelt bara fortsätta. Push on. Det är så. Nej! Alltså jag måste faktiskt... Alltså jag får göra på om jag ska döda mig själv så jag fast tar reda på om det var så att jag missade någonting. Eller om det faktiskt är så att det fanns någonting att se här. Ska vi se så. Okej, ska vi se. Nu ska vi bara boosta på här under. Nej, det finns ingenting där. Då betyder det att jag inte förlorar eller tappar någonting. Bra, då vet man det. Så, man lär sig saker i livet. Så där. There we go. Alltså nu när jag så här bara nu när jag har kört Crash Bandicoot Wrath of Cortex en period så kan jag bevittna om vissa förändringar som har skett. Och det finns vissa levels som helt enkelt börjar med en sak. Men avslutar med så här ett crescendo, ett slut, ett definitivt nej! Nej! Att det finns levels som har ett definitivt slut på, alltså som har definitivt så här final chase. Jag menar så här typ compactor reactor. Det inledde med att man skulle åka med en minecart genom en mining facility. Och nu så, och sen så i förra leveln då avslutar man med jagning från ett gäng rioner. Alltså rhinos. Och nu så, jag missade. Alltså nej, det här är inte bra. Jag kommer, tack och lov, jag fick en burka. Ja, skönt i alla fall, nu är jag säker åtminstone en gång. Nej, i alla fall, det som jag märkt är just att, ni vet vad jag menar. Varje level har början och ett slut som inte är likadant som det ena eller det andra. Vilket jag uppskattar. Det är så här, det är i alla fall någonting som jag märkt att som jag i alla fall gillar med det här spelet. Och det är just att det inte är det slutet som var en början. Att det liksom inte är samma sak
Ah, fan. Ah, ja. Ah, nej, fan, helvete! Ah! Ah, det börjar gå dåligt. Jag har bara typ såhär 9 liv kvar. Och jag är ju inte någon katt. Vänta lite. Vänta lite. Ja, ser man på. Jag är en katt. Jag har 9 liv. Fan, vad skönt. Crash Bandicoot är inte längre en bandicoot. Var det ett bältdjur tror jag att det är. Det är snarare så en katt. Crash Cat. Fast det låter inte lika coolt som Crash Bandicoot. Ah, ja. Det jag märkt, det är just tyvärr så är inte just den här tyvärr så är inte den här ubåten faktiskt den här ubåten har jag märkt inte. Jag märkt den här ubåten inte är alltså det representerar inte ett extra liv. När man blir träffad av det när man inte har någon burka ute, då tar man liksom. Ser ni? Jag tog lika mycket skada. Så när jag skulle som fan. Jag måste skynda mig. Helvete. Snälla säg mig. Just det. Här nu så. Ska vi se så. Jag släpp alltså. Tack gode gud. En checkpoint. Vänta, alltså, det var faktiskt några undervattensbomber här. Har de någon betydelse? Okej, bra. Så, jag överlever. Precis som i livet så överlever jag. Så, undervattensbomber. Okej, det verkar inte finnas någonting här. Nej, oh my god. Alltså ser ni var, alltså antingen så är det en cool effekt eller så är det bara konstigt ut, ni vet. Med att, nej, fan, helvete, Jag sköt fel projekt.